Innan vi börjar den här videon så vill jag bara säga, skriv i kommentarerna om ni vill ha en sån här shoutout, så kommer jag fixa det någon annan dag. Så nu börjar videon. Tjena sammans och jättevälkomna till en ny video. Jag bara ger en 3 shoutout till kanalen så där. Han här heter Love. Han har 21 prenumeranter här. Han prenumererar på mig. Så tack för att du prenumererar på mig. Super på han. Och ja. Alltså nu kommer vi in i nästa shoutout. Så där, nu är vi nästa shoutout. Och jag vill bara säga jag vet inte riktigt att jag tror att jag slutar nog med spelvideos. Jag kanske kommer kvar, jag kommer nog inte göra det, men ja, jag kommer nog inte prata i spelvideoserna. Så men han här har i alla fall, han heter Loje, eller hur man nu uttalar, 29 subscribers eller prenumeranter eller vad det nu står. Hans rekommenderade kanaler är L22, El Chili, Terios, Torin och Baller och Anomali och Jonna. Vi kör gå över till nästa shoutout. Sådär, nu är vi här vid nästa shoutout. Han heter Sigge Fira Ever. 44 prenumeranter. Och jag ser om han gillade videor. Ja, prenumeranter och så. Men det här var nog allt för den här videon. Så glöm inte att tumma upp den här videon. Och skriv själv om du vill ha en kommentar. Eller shoutout. För jag ska ha en shoutout. Det kommer komma mer shoutout. Och nu, jag vet att det tar extremt mycket tid, men jag får många visningar och många likes, så det är värt det. Så det här var nog allt för den här videon. Så ses vi i nästa video. Hej då!